Välkommen tillbaka till Inblick Kina med Ji. Vi fortsätter att prata om maktskiftet i USA. Jag ska ge lite highlighter på vad Trump-administrationen har gjort gentemot Kina förutom handelskriget. Hur kommer Kina att möta den nya Biden-administrationen? Igår, dagen innan Trump-administrationen lämnade makten, meddelade utrikesministern Pompeo att det pågår folkmord i Xinjiang mot uiguriska folket. Det här är en tydlig markering från tillkommande administration att Kinas kommunistpartiet är en brottslig organisation. Det här är inte heller ett enskilt beslut. I somras införde USA sanktioner mot de höga ledarna i Xinjiang och i Hongkong, enligt Magnitsky-lagen. Under den senaste veckan, till exempel bara den 16, lade Pompeo ut minst 10 Twitter om Kina. Han sa att kommunistpartiet är ett hot, medan kinesiska folket är inte det. För 50 år knäböjde Amerika mot Kina under Trump-administration, inte längre. Och kommunistpartiet i Kina är ett marxistiskt-leninistiskt parti som har klargjort sin fientlighet mot våra värderingar och vårt sätt att leva. Jag kör en liten kort sammanfattning på vad Trump-administrationen har gjort mot kommunistpartiet. Så du kan tänka samtidigt på frågan, kommer Biden-administrationen att fortsätta med det? Den amerikanska regeringen satt hårt motstånd för första gången och förklarade öppet att kommunistpartiets konstgjorda ön i Sydkinesiska havet var helt olagligt. USA sanktionerade mer än 20 kinesiska företag som stödjer Kinas marina krav. Tonen i relationen mellan USA och Taiwan har förändrats ganska dramatiskt under de senaste 4 åren. Man kan se i Keynes Crashs statsbesök i Taipei som bannade vägen för mer ekonomiska samarbete mellan länderna. USA har också sålt mycket vapen och uppgraderat militär utrustning till Taiwan som aldrig tidigare i den omfattningen. Det var ju nödvändigt stöd för Taiwan eftersom de stödde militärhot av kommunistpartiet hela förra året. Pompeo har ökat även alliansen mellan demokratiska länder som möter hotet av kommunistpartiet. Och han bidrog till den så kallade asiatiska versionen av NATO. Det är ett samarbete mellan Australien, Japan och Indien, allt för att isolera kommunistpartiets inflytande. Antalet Confucius Institute i USA halverades och kinesiska investeringar och donationer till amerikanska universitetet och tankesmedja stoppats. Huawei stoppas för 5G i många demokratiska länder, inklusive Sverige. 15 kinesiska media klassades som utländska propagandautlopp. Trump har varit en president som inte startat några krig under sin tid. Han har återkallat många soldater hem, ändå bevarade fred i Mellanöstern, Korea och Sydkinesiska havet. Hans strategiska fokus var på att bemöta kinesiska kommunistpartiet i konflikter, till och med krig. Vad kommer Biden ha för sin Kina-politik? Biden sa själv att han inte trodde på att kineser är fiende utan konkurrenter. I så fall så går han tillbaka till samma engagement policy som andra presidenter har kört tidigare. Vilket är precis vad Pompeo varnar för, med en bild som påminner om den tidigare policy. Så länge jag tror den fria världen köra den här så kallad engagement policy, det vill säga inkluderande, att kommunistpartiet ska vara med i avsikten att fortsätta med handel och samarbete, kommer den fria världen att förlora kriget mot kommunistpartiet. Anledningen är att kinesiskt kommunistpartiet är inte en vanlig politisk makt. Den är maffia. Idag när Trumps administration lämnar makten så annonserade Kina direkt sanktioner mot dem. 28 stycken amerikaner och deras familjemedlemmar. Bland annat
Pompeo, Peter Navarro, Trumps rådgivare för handel, och flera USAs nationella säkerhetsrådgivare. Robert Bryan, Matthew Pottinger, han var en gång journalist och jobbade i Kina och kan flytande kinesiska, och John Bolton, och Keith Krash, han som besökte Taiwan, och Kelly Craft, USAs ambassadör i FN. Det är ju intressant att se att kommunistpartiet lämnar just Trump utanför sanktionen. Det borde ju vara han som var deras chef som borde få den värsta sanktionen, eller hur? Kanske känner kommunistpartiet att det vore bäst och mest effektivast att lämna Trump till hans politiska motståndare. Vilka kommunistpartiet tackar för att ha petat ut Trump från Vita huset. Samtidigt 6 januari i Hongkong hade arresterats 50 aktivister. Kinesiska kommunistpartiet och Xi Jinping ser redan ljusning och testar Biden-administrationens styrka. Kim Jong-un har meddelat att kärnkraftsprogrammet återupptas. Inte konstigt att Xi Jinping säger att både tiden och trenden gynnar vår sida. Vad tycker du? Lämna gärna dina kommentarer här nere. Vi fortsätter att prata om en till aspekt om den amerikanska maktskiftet i nästa avsnitt. Vi ses!